Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag tänkte vi att vi skulle göra en liten uppdatering om vad vi håller på med för projekt just nu. Så att ni kommer få följa med oss lite och se vad vi håller på med helt enkelt. Mikael håller på med våran veranda som ni ser där bakgrunden där. Och jag håller på med lite pyssel för att förbereda inför sommaren helt enkelt. Så nu tar vi och kolla lite. Här är ett av projekten som vi håller på med just nu. Det är att vi håller på att göra om våran veranda. Så det ska bli lite mer snickarglädje på den. Och så här långt har vi kommit än så länge. Sågat ut snickarglädjen, fått upp plåtarna uppe, målat. Jag använde vanlig plyfa. Så jag gjorde en mall och sen ritade jag upp och sågade. Det var ett himla pil. Jag vet, jag har sett den hålla på i 2 dagar nu. Och sent också. Men fint blir det. Alltså jag håller på med bakgrunden till våran snickarglädje. Och i gaveln ska vi ha en sån här på varje sida. Men för att framhäva den här så vill jag ha en plåt bakom. Så det är den jag håller på att klippa till nu. Så ska jag sätta upp den på gaveln sen. Och bakgrunden, eller snickarglädjen, ska ju vara vit. Ja just det. Så att den syns lite snyggt mot den här zinkplåten som är lite vitt. Vi kommer även göra en väldigt annorlunda dekoration på våran snickarglädje. Som ni kan se här. Ni ser, jag har ritat ut som ett litet valv här som följer formen på valven på framsidan ungefär. Och där kommer jag göra en utetavla med dekopage. Här kommer lite fina vårplanteringar som jag har gjort. Här med tulpaner och påskliljor. Det är en stor urna. Här har jag gjort en lasagneplantering. Det är en plastkruka i som jag har fyllt med massa lökar i olika lager. Som kommer upp jättefint nu till våren. Och även blomlådorna är fullproppade med påskliljor. Så nu har det bara börjat blomma lite grann, men det kommer att komma ännu mer. Och det kommer lite tulpaner också snart. Vi håller även på att fylla våran fontän som vi snart ska starta igång för våren. Och den kommer bli riktigt fin i år. Nu ska vi testa och se om den fungerar. Woho! Den fungerar i år också. Härligt! Jag tycker den är så himla fin, våra fontän. Jag är så himla nöjd med den. Om ni skulle vilja se hur vi gjorde våran fontän och hela fontänområdet som är här nere, så finns det en video ni kan kolla på där uppe. Och den kan ni kolla på direkt efter videon. Och så finns den även länkad i beskrivningen också. I slutet av videon så kommer jag dela med mig av ett projekt som vi håller på med i, vad är det? Det är nog inne på 3:e året nu. Och det är det projekt som är här bakom. Och det är vad vi kallar för Lilla Grekland. Och det är något riktigt bra. Ni kommer vilja se det lite medelhavsinspirerat. Med pool och lite annat sånt. Så stanna kvar till slutet av videon så kommer ni få se det. Och det är även ett av projekten som vi kommer dela med oss av nu i sommar. Vi kommer även dela med oss av lite planteringar, blommor, lite andra byggprojekt, trädgårdsprojekt, DIYs, lite annat smått och gott. Så stanna kvar till slutet av videon så ska vi gå ner och kolla på Lilla Grekland. Nu fortsätter vi. Här är vad jag håller på med just nu. Jag håller på att göra ordning på vår altan. Jag har tvättat den så gott det går. Den var ganska smutsig. Men nu är den i alla fall så ren det kan bli i år. Och här uppe ska vi göra lite sommarfint här uppe tänkte jag. En pergola med väggar och en god soffa att sitta i. Och så kommer det även att vara lite matplats. Den kommer vara här. Det ska göra lite fint tänkte jag. Vi skulle ta och testa en metod här som jag har läst av många andra som har testat. När man ska göra rent utemöblerna. Och det är att använda vanlig grönsåpa. Utspädd i varmt vatten. Så jag tänkte att vi skulle ta och testa på det här bordet och se om det blir något bättre än det här. För det ser ju inte så himla rent ut. Ni ser här. Det är riktigt smutsigt alltså. Så nu kör vi och testar på det här och ser om det funkar. Jag vill inte använda massa kemikalier och sånt. Så vi kör på grönsåpa och ser om det blir bättre. Och jag använder en sån här lite grövre borste som är ganska grov i borsten här. Det är en skurborste kallas det för. Så jag droppar mycket. Jag tycker att det blir ju renare. Men kanske inte så rent som jag trodde att det skulle bli direkt.
Men det tar ju fram teakfärgen i alla fall, för det är ju ett teakbord. Och det ser man ju att det är nu. Bättre i alla fall. Nu testar vi sköljer av här också, ser vi hur det blir. Ja, det blir ju ganska stor skillnad tycker jag. Så det kör vi på hela bordet här nu. Kör vi lite uppsnabbad på det. Vilken skillnad det blev mot vad det var innan. Alltså alla fläckar är ju inte borta, men det är ju bra mycket finare än vad det var innan. Och man ser ju faktiskt att det är teak nu. Så det var ju bra. Nu är matgruppen redo. Nu kan vi sitta och äta lite middagar här ute om vi känner för det. Nu ska vi bara ta och dekorera här också så att det ser lite fint och inbjudan ut att sitta här. Tänkte att vi tar och dekorerar en annan dag när det är lite varmare ute. För det är ju, jag vill ha lite sommarblommor här också. Och det är ju lite för kallt för dem att stå ute än så länge, så jag kommer vänta lite tag. Så det får ni se i ett annat avsnitt. Nu tar vi och går ner och kollar på lilla Grekland. Här har vi gjort en rabatt med taktegel som marktäckare. Och här börjar ingången ner till lilla Grekland. Här har vi poolen. Och här har vi en trappa ner till vad som ska bli en annan trädgård där nere som vi inte har påbörjat än. Och här är en blomrabatt som sträcker sig ända dit bort. Det ska bli jättemycket fina sommarblommor där, tänkte jag. Och här så ser ni pergolan. Med ett blåregn här borta i hörnet. Och så här ser det ut nerifrån när vi står på stora gräsplätten här nere. Så är det en brant slänt här som vi inte har kommit på riktigt vad vi ska göra. Så det kommer komma något projekt i år troligtvis. Sen har vi ju trappan upp där. Där ska vi lägga stenläggning på där också. Och så här ser det ut. Det kommer bli så gott. Jag hoppas vi får bada i år. Nästa vecka så kommer det bli en rundvandring i våran trädgård. Så den får ni inte missa, för nu är det lite vårfint i trädgården. Så det är lite fina vårblommor och vårlökar innan sommarblommorna sätter igång. Så det får ni inte missa. Så håll utkik efter nästa veckas avsnitt. Om ni gillar trädgårdsrundvandringar så kan ni kolla på den videon nu direkt. Det är när vi våran trädgårdsrundvandring som vi hade i juni för 2 år sedan tror jag det. Titta på den nu direkt. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen och ha en fortsatt fin dag. Hej då!